Hej allihopa! Välkommen till veckans avsnitt av TV Tillberga. Det blir ett fullspäckat program. Vi har lite olika grejer att bjuda på. Och vi börjar med ett spännande välgörenhetsprojekt i Tillberga. Och de som ska presentera det, jag har lite vänner här i studion som vill berätta lite mer. Hanna, Kajsa, Ellen, Elvira. Jättevälkomna till våran Tillberga TV-studio. Berätta då. Vad är det för speciellt som händer lördagen den 15 mars? Vi ska ha välgörenhetsfika med loppis. Jaha, vad spännande. Det var länge sedan vi hade någonting sånt. Vad kan man göra på det där loppiset då? Man kan köpa fika och sen finns det ett loppis där man kan köpa olika saker. Jättebra. Är det billiga priser där då? Ja, det tror jag. Vad kul. Finns det någonting annat kul man kan göra på den här dagen? Vi kommer ha fiskedamm, ansiktsmålning och... Finns det lotter? Ja. Det gör det, lotter. Kan man vinna några schyssta grejer då? Kommer det vara fina priser? Ja. Och alla de här pengarna då? För nu räknar man att det kommer jättemycket folk och bara handlar och handlar och handlar. Det är inte så att ni ska ha pengarna själv, utan vad är det som ska hända med pengarna? Vi ska skänka dem till Tigrarna och Filippinerna. Och det är ju jättebra. Så alla pengar går till Tigrarna och till de behövande i Filippinerna, är det så? Ja. Det tycker jag är ett fantastiskt bra initiativ, tjejer. Och om jag skulle vilja hjälpa till, hur ska man göra då? Vad kan man göra? Nu känner jag att det här är en bra grej och nu vill jag hjälpa. För att det blir bättre om man hjälps till många. Hur kan man hjälpa till? Man kan samla upp grejer som man inte vill ha och ge dem till oss. Jättebra. Och det tycker jag är en fantastisk idé. Och då är jag nyfiken också. Hur kom ni på den här idén? Hur kom ni på att ni ville hjälpa just det här? Det är ju lite så när man tittar på TV och reklamer. När man ser att andra har det svårt och att det händer sådana saker. Och då vill man gärna hjälpa till. Jättebra, tjejer. Jag önskar er all lycka med lördagen den 15 mars. Så alltså, om man vill hjälpa tjejerna med det här, så kan man under vecka 7, 8, 9 skänka grejer hit till det här loppiset välgörenhetsfikat och kontakta 816503. 816503, så kommer vi att hämta grejerna. Så alla pengar som man tjänar kommer att gå till Filippinerna och till Lejonen. Och Filippinerna och Tigrarna, ska jag säga. Och de kommer att gå via Världsnaturfonden och stötta även Lions, som kommer att vidarebefordra pengarna till Filippinerna. Tack för att ni kom hit och jättelycka till med ert projekt, ni tjejer. Tack så mycket. Tack. Tack. Alltså, stötta tjejerna med att skicka in grejer till loppiset under vecka 7, 8 och 9. Ett jättespännande projekt. Nu över till någonting helt annat. Nu är jag och Stefan ute på lite mer halis. Vi ska ner till ABB Arena och titta på läget inför Winter Classic. Ja, förra årets Winter Classic i Tillberga blev ju en succé. Det var fullt med folk nere på Hubbovallen och tittade på bandy. Tillberga håller på nu och tränar och förbereder sig inför årets upplaga av Winter Classic. Det kommer att gå av stapeln nu på lördag och det är Gustavsberg som står för motståndet. Vi ska träffa Thomas Engström, tränare för Tillberga bandy. Han kommer här. Tjena! Tjenare! Ni håller på här och förbereder er inför årets upplaga av Winter Classic igen här. Och vad var känslorna efter förra året? Ja, det var ju en jättehäftig upplevelse för killarna. Dels att det var så underbara förhållanden. Kanske lite kallt, men perfekt med sol, snö som det var, inramning och alltihopa. Jättemycket publik, så att grabbarna liksom sa, hit måste vi igen. Och nu ska vi dit igen. Ja, förutsättningarna ser lite tryggare ut det här året än förra året. För då var det ju varmgrader ända fram till matchstart i stort sett. Men sen blev det ordentligt kallt. Nu räknar ni kallt med att det finns is då? Ja, det finns ju is redan nu. Och det var ju tanken att vi skulle ha spelat den för samma motsvarande helg. Och då var vi i samma läge i år i sånt fall som var i fjol. Så vi tog ett beslut att flytta fram den 2 veckor.
dels för att säkra, förhoppningsvis att få bättre is och isen hinner lägga sig och hinner jobba lite mer med det. Så du ser jättehärligt ut. Vad tyckte spelarna efter förra året om förhållandena med naturis och, ja, kallt var det naturligtvis, men det är ju ni bandyspelare vana med. Det är inte alla som har hallar och sådär, men med isen tänkte jag framförallt på. Nej, men det är naturis är ju som är bra under detta förutsättningar. Förhållandena säger det nästan det bästa du kan ha. Och nu var det väl att det kom lite tätt in på i fjol, så att det fanns ju kanske lite mer att önska, och det hoppas vi ska få i år och som förutsättning att hinna få en kärnis och hinna sätta sig och jobba upp den. Och nu i och med att man var så förutseende var tidig med att lägga isen ute till Berga då, för ur Winter Classic-perspektivet, så ser vi fram emot verkligen för att komma ut på en kanonis. Vad tror ni om publiktillströmningen i år då? Kan ni bräcka förra årets publiksiffra? Ja, det är ju vår förhoppning. Och det vore häftigt om vi kunde få spränga 1000-vallen, och blir det då som vi känner det, med tanke på hur det var i fjol, och det blir en snackis Winter Classic, och utifrån det så har vi goda förhoppningar om att det kan bli en bra bit över 1000. Har ni något mera kring arrangemang i år? Är det något ni har utvecklat i konceptet? Ja, det är ju lite mer, i och med att nu hade vi lite mer tid att planera för det hela mot i fjol, så det är lite aktiviteter runt det hela, lite mer för barna, lite familjen, att det finns lite aktiviteter som man kan bjuda på där borta, så att så det tror jag ska bli en riktig familjedag där borta. Motståndet då, Gustavsberg, vad tror ni om matchen? Vi tror att det kan bli en rolig match, en öppen match där bägge lagen vill spela en bra band. Och det som är roligt för oss med motståndet är att vi finns ju två gamla tillbärspelare i Gustavsberg, Jonas Lindqvist och Peter Winbäck. Och de två är ju sugna på att komma dit och visa upp så att vad de kan med Gustavsberg. Så vi tror det kommer en jättebra match. Avslutningsvis här, kameraman Anders hade ett studiebesök från Irland här i veckan, och han försökte förklara för dem vad bandy var. Det gick väl så där, har jag fått rapporter om. Vad är själva essensen? Vad är bandy? Varför ska man gå på bandy? Han lyckades inte riktigt förklara det för de här irländarna. Det som är bandy, om man säger så, är ju världens snabbaste idrott. Det finns ingen idrott där du kan få bollen att gå så snabbt och spelet kan gå så snabbt som i bandy. Om man pratar lagidrotter så att säga. Sen är det, om man tittar på banden, ja, det är ju, början är ju lite, kan man säga, för fotbollsspelare bedriva en vinteridrott. I och med att grundkonceptet är ju detsamma. Med offside och hörner och alltihopa. Det enda skillnad är att du har ju klubban här att spela med och skridskor. Men nej, så det är ju en... Det är sportnas Rolls Royce. Ja, men vi önskar er stort lycka till med arrangemanget och matchen på lördag. Tackar för det. Tack. Ja, Robin och Jesper, nu är det dags igen för Winter Classic. Vad har ni för, hade ni för känslor efter förra årets match? Nej, det var jävligt läckert. Det var mycket folk och det var jävligt kallt. Så det var ju, det var synd att det inte varit så lika mycket folk som det hade varit bra väder. Eller varmare. Ja, det var väldigt kallt. Framförallt för oss som inte fick röra på oss, som stod och tittade på där då. Ja, det var ju en förlust förra året på den matchen. Vad tror ni om årets match? Framförallt så är vi bättre lag i år. Sen kanske inte möter lika bra motstånd, men Gustavsberg är bra. Men jag tror vi har större chanser i år att vinna. Vad hoppas ni att ni ska bjuda publiken på? Bra bandy och mycket mål och en vinst. Hur många kommer du göra? Jag gör aldrig mål. Robin då, du brukar ju figurera i målprotokollen. Hur många blir det? Jag frågar Jesper, han vet bättre än jag. Än mig. Fråga, vad tror du? Vi är väl 4-5 som vanligt. Ja. Okej då. Jaha, Anders Östling. Inför Winter Classic är vi nyfikna. Hur är läget i laget? Ja, det är bra tycker jag. Känns som att vi har kommit igång bra efter den där svackan vi hade, och det känns riktigt bra just nu.
Hur ser ni på säsongen hittills då? Känns det har gått som tåget med en liten svacka. Nu är ni tillbaka som sagt. Nej, men det känns bra. Vi har jobbat på med de sakerna vi började på förra året. Och har tagit ett steg till tycker jag. Och, nej, det känns bra. Du som står för väldigt mycket rutin, tycker du att det är bra tillväxt? Ni har en väldigt, väldigt bra ungdomsverksamhet och det verkar kommer det mycket folk underifrån som vill vara med och slåss om platserna. Ja, det började redan förra året när vi hade ett helt gäng som kom upp. Johan kom ju, Måns och Anton och Svedberg, de är med och kör. Och, så att det finns folk underifrån och det ser riktigt bra ut tycker jag. Förra årets Winter Classic var ju det var ju 20 år sedan senast och det var ju ett fantastiskt, det gav ju ett stort gensvar i hela Sverige. Hur ser du på, du som har rutin utifrån Europa och proffsspel, hur ryska gissar och hur kändes det att spela på naturis? Var det länge sedan för dig också? Nej, det var väl inte jättelänge sedan, men det är klart att det är annorlunda, men samtidigt så tycker jag att man får se det som en rolig grej och ja, men det är kul att kunna bjuda på bra bandy där ute och jag tror att alla i laget känner att det ska bli jättekul när det blir nästa helg. Vi kan hoppas på att det blir lite varmare än förra året. Ja, det var ju lite besvärligt men det är ju lika för båda lagen. Det var ju både sol och väldigt kallt så det var väl lite kanske bästa förutsättningarna för att spela bandy men det var ju som sagt lika för båda så att det ska bli jättekul. Hur ser du på motståndet? Ja, Gustavsberg, de är ju vana med att spela ute och lite halvtaskiga förhållanden och vi gjorde en jättebra match mot dem borta och nu verkar de ha kommit igång lite mer och ja, Peppe Winbäck som spelade här förut är tillbaka och det är klart att det är viktigt för dem så att det kommer nog bli tufft. Hur går det på lördag? Jag hoppas vi vinner. Ja, nu är det dags igen. Vad har ni för förväntningar på matchen? Nej, men att det ska bli en riktig folkfest och bra tryck och en rolig match. Jag har en fråga till dig. Den här bollen, den kommer ju väldigt, väldigt fort. Den är ju väldigt, väldigt hård. Då kommer ju då den naturliga frågan. Vem är mest korkad? En bandymålvakt eller en handbollsmålvakt? Ja, jag har alltid sagt att handbollsmålvakten måste vara dum i huvudet. Och det är så fast vi. Vi har ju skydd. Det har ju inte dem. Nej. Så då kan vi konstatera att handbollsmålvakter är de mest korkade i hela världen. Nu är vi tillbaka i studion. Vi hoppas ju på att det blir kallt nu så att Winter Classic blir av. Den kommer att bli av vilket fall som helst. Men vi vill gärna att den ska vara på Hubbovallen. Men blir det för varmt så kommer den att vara nere på Hakonplan på Rocklundaområdet. Samma tid 13.00. Mer information kommer om det. Vi hoppas ju in i det sista på att det ska bli av nere på Hubbovallen. Vidare. Nästa vecka blir väldigt speciellt. Då är det nämligen så att TV Tillberga fyller 10 år. 10 år har gått och det blir ett jubileumsprogram. Det kommer egentligen att vara två program. Det kommer att vara två program under nästa vecka. Så missa inte det och jag kan lova att det kommer bli en del väldigt spännande grejer. Man kan säga att ingen går säker. Jag menar att 10 år har gått. Kommer att bli mycket spännande. Missa inte det. Välkomna tillbaka allihopa nästa vecka.